Välkomna till Liers säkerhetscentrum. I det här lilla kedrexeltaket har vi monterat alla väsentliga delar. Till exempel det här dragstaget som behövs för att stötta upp takstolar och fackverk vid höga spännvidder och stora laster. Det består av ett antal olika fästen, gängstänger i 2 eller 3 meters längd som sätts ihop med en skarvmutter och stöttas med det här spännbandet. För den sista anpassningen använder vi det här speciella spännbandet. Det spänns upp som vanligt. Men när man lossar det så släpper inte all last på samma gång som traditionella spännband med krokar. Istället lossar man det steg för steg på ett kontrollerat sätt. Vid användning av rullbara väderskydd måste man naturligtvis säkra det så att det inte blåser iväg vid höga vindlaster. För att minska tidsödande justering av de här J-krokarna på rullvagnarna kan man istället använda den här lyftsäkringen. Den består av en vajer, en adapter som låses fast med en vanlig låsbygel. Det här orange slitskyddet på vajern gör att det är väldigt enkelt att kontrollera att alla lyftsäkringar är monterade. Här på utsidan av taket har vi monterat ett takfotsbomlag. Det underlättar såväl montage, rullning av taket, dukdragning, eventuell snöröjning och snöhantering. Tänk på att försöka hålla fackverk och dukar så rena som möjligt. Om fackverken monteras liggande på mark så lägg ut underslag så det inte kommer in grus och smuts i spåren. Om det kommer in smuts i spåren kan man göra rent med en liten flaskborste. Tänk också på att skydda dukarna. Läggs de ut på mark eller smutsiga bomlag så lägg en pressändning under. För att underlätta montage av takdukarna har vi de här dukmatarrullarna. De minskar slitaget på dukarna och ser till att duken kommer in på rätt ställe i spåren utan att man behöver stå och guida dem. För att underlätta montage av dukarna kan man använda sig av den klassiska mekaniska principen block och talja. I duken har jag monterat vårat kederdragrör, men man kan också fästa repen direkt i öljetterna i duken. På dragröret har jag monterat ett block som skapar en talja. Det här repet sitter fast och jag drar i de här repen. Och det här tredje repet som jag fäst i dragröret, det använder jag ju för att dra tillbaka repen och dragröret till andra sidan för nästa duk. Tack för att ni har tittat.